Nej, inte du. Det blev inte så farligt. Film eller Hej. Vi har en liten manifestation här idag. Där varje ballong representerar ett saknat barn. Och med saknat barn menas det att barnet har tappat kontakten med sin förälder av något orsak. Oftast då att den andra föräldern aktivt bidrar till att det inte blir någon relation. Och vi vill uppmärksamma att det finns flera tusen sådana barn i Sverige. Och att det inte finns någonstans att vända sig, varken för de föräldrarna som är drabbade eller barnen som är drabbade. Utan när de här tvisterna som oftast ligger bakom tar slut så finns det inga fler instanser. Och vi vill också uppmärksamma att det här är ett problem som kostar samhället enorma mängder pengar. I tanke på att det är tusentals barn som drabbas. Och för varje barn som drabbas så är det väldigt många relationer som det här barnet har förlorat då. Och det här ger då konsekvenser genom livet i form av ökade kostnader på psykologi och psykiatri och så vidare. För det blir såklart sår i de här barnens själ som varar livet ut. Så det vill vi uppmärksamma genom den här manifestationen. Och vi har en hemsida. Har en skylt där som heter saknad.org. Och den finns faktiskt, eftersom det här är ett internationellt problem, så finns det även en internationell sida som heter brokenbonds.org. Och där finns det mer information. Tack så mycket. Vad heter du? Jag heter Magnus. Och jag har själv ett saknat barn och jag har tagit det här initiativet. För att hitta en plats där föräldrar och på sikt kanske barn som är drabbade av det här ska kunna göra sin sak hörd. Hej. Vänta ett tag. Ja, det går till kungen. Ja. Ni kommer inte ihåg vilken av dem var min. Ja. Vi kan se på filmen. Wow. Ja, det flyger bra. Jag hörde henne prata i 2 sekunder. Okej. Okay.